fortsätter vi igen då. Och nu hör jag också förhoppningsvis då. Okej, så vi håller på med icke-funktionella krav på presentationslagret. Alltså det lager som tar emot HTTP-anrop. Och nästa krav som vi skulle kolla på var internationalisering och lokalisering. Så internationalisering betyder ju att det är det som programmeraren gör. Att införa funktionaliteten, att det går att byta olika språk, alltså svenska, engelska och så vidare, på användargränssnittet. Så med bra internationalisering, gjort av programmeraren alltså, så är det enda som behöver göras för att lägga till stöd för ett nytt språk är att skriva den text som finns på det nya språket. Som sagt, det är det som är målet med internationalisering. Lokalisering är det som någon som kan språket gör. Det har ingenting med programmering att göra egentligen. Utan det betyder att lägga till stöd för ett nytt språk. Alltså skriva orden, använda gränssnittet eller strängarna i ett nytt språk. Yes, så... Det finns ju, exempel applikationen i Java har internationalisering. Den i JavaScript har inte det. Men å andra sidan, igen, JavaScript-applikationen är ju ett REST-API. Så det är ju inte där på serversidan rimligtvis som internationalisering ska finnas i en REST-baserad applikation, utan för då skickar ju servern enbart data till klienten, och det är klienten som genererar användargränssnittet och som får hantera internationaliseringen då. Okej, men vi kan kolla lite på JavaScript, jag menar Java-applikationen som har internationalisering. Och i den där var vi testerna. I den så finns det en klass bankconfig som innehåller massa konfigurationer. Och alltså Spring kan hantera konfigurering på många olika sätt. Dels med hjälp av annoteringar och dels i Java-kod som här i fallet. Och dels i en konfigurationsfil som heter Application Properties. Och som det också finns en del av i den här applikationen. Så alla tre går att utföra. Men det är lämpligt att inte blanda dem hur som helst. Utan ja, välja ett spår och gå på det. Och i den här exempelapplikationen så är konfigureringen gjord i Java-kod. Och det är det, den finns i stor utsträckning i den här klassen. Därmed inte sagt att det inte finns annoteringar. Förstås behövs det annoteringar också för att ja, definiera vad olika metoder och klasser är för någonting. Men den mesta konfigurationen ligger här i Java-koden. Förutom rent data, alltså värden som finns här i Application Properties. Sen finns det också en del saker som bara går, ja, fast det är inte mycket som bara går att göra här. Utan det är rent alltså strängar, värden och sånt. Inte hårdkodad in i Java-konfigurationen utan ligger här i Application Properties. Men i alla fall så är det, nu tänker jag inte gå igenom det här i detalj alls, men det är de här raderna här, är inte där. Här lägger vi till, här startar vi kan vi säga ett objekt, en böna på springspråk då, som kan hantera byten mellan olika språk. Så här talar vi om att den ska kolla efter en HTTP-parameter som heter lang och att den kollar i get och post anrop. Och då kommer den här bönan som inte via det här objektet av den här klassen, det har ju inte vi skrivit. Klassen är local change interceptor. Den har inte vi skrivit själva, utan här startar vi den. Den finns ju tillgänglig i Spring. Då, och här startar vi den. Säger åt den att börja kolla efter
språkkoder, SE1 och så vidare i den här parametern. Och den här, han hanterar vilken som är aktuell local, alltså aktuellt språk. Default här sätter vi till en, och sen när den här har tagit reda på språk, om vi har bytt från en, så kommer den här att spara det i användarens session. Så i användarens session kommer det hela tiden att finnas information om vilket som är aktuellt språk som användaren vill se på. Vi vill ha användargränssnittet på. Och den här som vi startar här, Reloadable Resource Bundle Message Source, hanterar en fil där vi har skrivit texterna på de olika språken, eller en uppsättning filer. Och här har vi talat om var de finns någonstans, de filerna. Och den här gör samma sak som den här, eller se till att även valideringsmeddelanden, alltså felmeddelanden från Springs valideringsramverk, kan internationaliseras, hanteras på olika språk. Det är det som den här bönan gör. Men vi kan ju se också på de här då, stället, i 18N messages. Ja, här är ju en uppsättning filer för användargränssnittet och en annan för felmeddelanden från Springs validering. Där i 18N. Så här har vi de messages. Default är engelska då, så om det inte, om vi inte har någon språkkod satt, så blir det den som heter utan någon extension. Om det är svenska så blir det den, och motsvarande för valideringsmeddelanden då. Och här finns ju då hela användargränssnittet och alla felmeddelanden. Sen kan du se förresten på ett litet exempel också. Så det är de här, nu har vi sett hur servern hittar den text som ska skrivas ut, men hur kommer den ut i HTML-koden då? Jo, det är det här TH-text. Namnrymden TH kom ifrån Thymeleaf då, som är det ramverk som används för att generera HTML-kod. Och det här ACCT details info, det kommer översättas till text från de här lokaliseringsfilerna, properties-filerna. Så om vi tittar på just ACCT details info då, till exempel. Nu ser vi så att den finns här då. Current account details, ja, där kommer den texten då. Och i den andra messages, SV, information om aktuellt konto. Ja, så det var lite hint om hur internationaliseringen hanteras i exempelapplikationen där. Nästa. Icke-funktionella krav som vi kollar på är sessionshantering. Sessionshantering syftar på HTTP-sessioner då. Så en sessionshantering i HTTP är ju per default tillståndslöst. Det finns inget i HTTP som själva protokollet som visar att flera request kommer från samma användare. Men det måste vi kunna hålla reda på förstås. Till exempel om användaren loggar in, så måste vi i nästa request veta att det här var den inloggade användaren. Så därför måste vi ha sessionshantering igång. Ja, lämpligtvis så startar en session när användaren först kommer till vår sajt, och sen så håller vi sessionen igång tills servern stänger den, eller tills användaren stänger browsern, eller tills någonting timer ut. Alltså det kan ju hända att användaren bara kan hända. Självklart kommer användaren i något visst läge bara sluta använda vår sajt och börja göra någonting annat. Och då vet ju inte vår server om det naturligtvis. Det kommer inga fler request, det vet vi inte, utan då måste vi sätta någon timeout för serverns sessionshantering, så inte vi ligger och håller en massa data relaterat till den här användaren. När användaren har slutat, då kan vi slösa bort mycket resurser. Yes.
Men det är så. Ja, som sagt, konfigurera sessions-timeout. Det finns inget krav på det eller i listan med betygsgrundande uppgifter, men mer generellt, det är något som man måste göra. Det är igen sådana här saker som man kanske inte tänker på, liksom, som inte syns i själva koden, men som kan ha väldigt stor inverkan på prestanda. Så i Spring Web MVC är det ganska lätt. Vi har de här annoteringarna scope som avgör hur länge ett visst objekt ska leva. Och sen är det Spring själv som lägger det i sessionen då. Alltså i Springs sessionsobjekt och sköter om att varje gång det kommer ett request från samma användare så har vi tillgång till de objekt som finns i den användarens session. Och det beskrivs också jag ser att här har jag glömt ändra. Jag hänvisar hela tiden till ID1212, men det finns ju på det föreläsning 5 i den här kursen. Jag ska ändra det efteråt sen. Så där förklaras det. Och i JavaScript-applikationen, det är ju en REST-applikation, och där är ju sessionshantering ett eget kapitel som vi kommer till lite längre fram i föreläsningen. För er som har tittat på, eller ändå visste det, föreläsningen om REST-API-er som också ligger, eller videon om REST-API-er som också ligger under föreläsning 5. Nej, gör ni inte alls det. Ja, utan jag menar, jag ska visa vilken jag menar. Jag menar... den här föreläsningen om restarkitektur. Där framgår det ju att rest är tillståndslöst, så vi vill inte ha vi ska inte ha sessioner, utan en poäng med rest är att det ska vara tillståndslöst. Det leder ju till vissa komplikationer och långa diskussioner om sessionshantering som jag tänkte återkomma till snart. Yes. Just det. Så om vi kör med sessioner, om vi inte kör resten, utan har en server-side-rendering, att det är servern som håller reda på allting och vi har en tillståndsfull server, då finns det sällan en anledning att stänga sessionen, utan vi håller reda på användarens tillstånd, om den är inloggad eller inte, eller vad den har gjort, som vi vill veta, genom att spara objekt, genom att spara saker i användarens session. Och det gör vi genom att skriva objekt med ett session scope när vi kör i Spring. Så om vi till exempel vill logga ut användaren, så kanske vi tar bort något objekt som beskriver användaren ur den session, och finns det inget sånt så är användaren utloggad. Eller om vi sätter något fält någonstans som till ett värde är utloggad eller logged in false eller något sånt där, istället för att stänga sessionen. Felhantering, nästa krav som vi ska titta på. Jag tror vi närmar oss slutet nu, undrar om inte det är det sista egentligen innan vi kommer till säkerhet. Okej, felhantering. Vi måste bestämma vilka, alltså felhantering här, om något undantag kommer på servern, någonting går fel på servern och ett undantag kastas, då ska ju förstås inte användaren se någon stack trace eller någon default felsida ifrån servern, utan användaren ska ju alltid se ett felmeddelande som vi har skapat och som är relevant för applikationen och som passar in i vår applikation. Och det kan ju vara hur generellt som helst. Det kan stå bara tyvärr något gick fel, vi är ledsna, försök igen. Men det ska inte vara serverns default felmeddelande. Det är ju ett mycket dåligt intryck till användaren. Då ser ju användaren att det här är så konstigt ut, det verkar inte höra till deras applikation, och då tappar användaren förtroende för vår sajt med all rätt. Så vi måste fånga och hantera alla undantag och visa ett relevant felmeddelande oavsett vad som händer. Det handlar både om undantag som vi kan förutse. Säkerhet, absolut, det är säkerhetsrisk och läkeutstillägg i stack traces, verkligen. Det vill vi ju inte. Helt rätt. Så vi måste ha hantering oavsett, alltså just det var det jag höll på att säga. Det kan ju vara att
Det finns ju sådana undantag som vi kan förutse kanske, inte vet jag, om någonting fält är felformaterat eller någonting, kanske vår kod får reda på det genom att det kommer ett undantag någonstans ifrån, eller om det, jag vet inte. Inte vet jag, det kan ju finnas för undantag eller fel som vi kan förutse. Kanske någonting från transaktionshantering inom flera användare försöker komma åt samma resurs samtidigt eller något. Och då kan vi visa kanske om vi vill något relevant meddelande som beskriver just det felet. Ja, inte vet jag vad det kan vara. Men vi har också de allmänna, vi måste ha också någon sorts catch-all liksom, som hanterar fel vi inte kunde förutse. Och då får vi väl skriva någonting, bara tyvärr det gick inte, försök gärna igen. Vi ska inte skriva förresten oväntat fel, som användare blir man ju, vadå oväntat fel, väntar de sig att det ska gå fel? Okej, det var en liten utvikning. Yes, så vi måste bestämma vilken komponent som är ansvarig för att visa fel och förstås hur felen ska visas, alltså vilken nivå vi ska ha. Felen måste ju hänga ihop, det måste se ut på samma sätt och på ungefär samma abstraktionsnivå hela tiden. Vi vill logga felmeddelanden kanske, det kan ju vara bra att få i vår serverlogg om det är någon bugg som vi behöver fixa, så vill vi gärna ha felmeddelanden. Och där vill vi ha stacktracen i serverns logg, åtminstone för fel som innebär att det finns en bugg i programmet. För det är ju till stor hjälp när vi ska debugga det sen. Och ja, hur loggar vi då? Vad har vi för komponent eller ramverk som sköter loggning och hur anropar vi det och så vidare? Hur konfigurerar vi det? Och hur kommer fel information om felen till de komponenterna som har ansvar för det? Det är ju typiska arkitekturella beslut allt det här. Vilken information ska loggas och vad ska visas för användaren? Ja, det är också ett, det kanske inte är ett arkitekturellt beslut exakt vad som ska stå i varje felmeddelande. Det är väl mer implementation. Men däremot är det ju ett arkitekturellt beslut vilken abstraktionsnivå, alltså hur detaljerade felmeddelanden vi har. Ska vi visa en felkod eller ska vi visa det i text eller ska de ha en vardagligt språk eller ska de låta tekniskt insatta och så vidare. Det är arkitekturella beslut. Och vad som ska loggas är också ett arkitekturellt beslut. Vi kanske loggar vilken klass som kastade undantaget, vilken tidpunkt det kom och stacktracen eller, ja, och så vidare. Ja, felhanteringen i Spring täcks av filmerna som finns på sidan med Lecture Notes. Det där jag inte säga så mycket om, men däremot så kan vi kolla lite på JavaScript-applikationen och hur felmeddelanden hanteras där. Och det syns inte där, utan det syns här. Så om vi... Här finns ju en sån catch-all. Så vi kan säga att nu är vi kvar i metoden här som tar emot nya meddelanden som anropas när användaren försöker lägga in ett nytt meddelande i chatten här. Och då ser vi att allting finns i en try här i första raden i metoden. Try och sist catch. Så det är sån, vad som än har hänt i hela metoden så hamnar vi i catch-blocket här. Och det är en bra praxis att alltid sluta. Det sista som händer innan vi lämnar vår kod och går tillbaka ut i ramverket för att skicka svaret är ett catch-block. Så då fångar vi allting som kan ha gått fel i vår kod. Och vad händer här då? Jo, som jag förklarade i den videon där under föreläsning 5 som går igenom den här applikationen, så innebär det att vi anropar en felhanterings... Alltså det går tillbaks ut i Express. Next betyder anropa fela nästa objekt som kan hantera det här requestet. Alltså på den här URL:en av den här typen. Och när vi skickar med R så betyder det att det blir en felhanterare då. Så då kommer Express att sköta om att anropa den första felhanteringsmetoden. Och den finns då, där förklaras det mer i detalj där på videon under föreläsning 5. Det är ju då errorlogger. Efter att den här raden exekveras så är vi ju i den här raden, för då har den här metoden anropats. Och den kommer då att logga felet.
Och då har vi gått ut i vår loggerkomponent som har till ansvar att skriva loggningen. Så all loggning, alla fel, oavsett vilken requesthanteringsmetod av ett HTTP-request som felet kom i, så kommer hanteringen av det, när alla metoder anropar next på samma sätt, och då kommer vi att hamna här. Så den här raden hanterar all loggning från alla metoder som hanterar HTTP-request. Och det garanterar ju att det sker på exakt samma sätt, eftersom det är exakt samma kod som körs varje gång något ska loggas. Och här i den då så får vi konfigurera hur loggningen ska gå till och vad som ska loggas. Och sen så anropar ju den next, som betyder att den skickar vidare till nästa felhanterare, som är error response sender här. Så det är vi här. Och då ska den här skicka ut svaret till felmeddelandet till användaren. Och nu är det ju så att den ska sätta status, HTTP-statuskoden till 500, som betyder att inträffade ett fel på servern, alltså i serverns exekvering, hantering av det här meddelandet, av det här requestet. Men den kan ju inte skickas om vi redan har skickat HTTP-headrarna, eftersom statuskoden går ju före HTTP-headrarna. Det här är ju typiskt problem när vi håller på, när vi skickar ut HTTP-svar, att saker måste ske i rätt ordning. Och om allt går som vi tänkt så är ju inte, ska det här aldrig inträffa, att headrarna redan är skickade, för vi ska inte ha skickat ut något innan vi kommer hit. Men det är bra att ha en sån koll för att inte den här koden ska bugga ur. Och vad gör vi i det här fallet då? Om headrarna är sända och skickade och vi inte kan skicka vårt eget definierade svar här, jo, då gör vi next och anropar nästa felhanterare, och då är vi ute i servern. Så det här går vi ut i serverns default felhanterare. Det är ju inte bra. Men vi har en livlina till, och det är att oavsett vilken server och vilket ramverk vi använder, så kan vi vara ganska säkra på att även dess default felsida kan konfigureras. Och det kan ju också bli fel. Kom ihåg att här har vi ju catchblocket på sista raden i vår kod. Men det kan ju vara att någonting går fel efter att vi har lämnat vår kod och är tillbaka ute och exekverar i servern. Och den håller på att skicka HTTP-svaret. Så i det fallet kan vi inte hamna i vår felhantering, utan då är vi ändå ute i serverns default felsida. Så bortsett från att vi måste ha vårt catch all som vi håller på att kolla på nu, så måste vi dessutom ha en vettig default felsida ifrån servern som passar ihop med vår applikation i layout och stil och så vidare. Och den kommer i det här fallet. Men om vi kan skicka vårt felmeddelande, så sätter vi statuskoden till 500. Och kom ihåg att det här är ett REST API, så vi håller inte på att generera någon HTML-kod, utan vi skickar ut information, ett JSON-objekt med en property error och en förklarande text av felet. Och den här är inte så hyggligt förklarande. Den här enkla applikationen skickar alltid operation fail. Det kanske den inte alls gör. Ja, den har inte så mycket av intelligenta felmeddelanden i alla fall. Men har vi inte något bättre att säga, så kan vi alltid säga operation fail då. Så, och i det här fallet så anropar vi inte next sen, och det betyder att hanteringen är slut och vi är klara med felhanteringen är slut och inget mer kommer att exekveras på vår server. I vår kod alltså. Yes. Så det var felhanteringen. Just det, loggning hade kvar också. Loggning är också ett typiskt arkitekturellt beslut. Vad ska vi logga och hur ska det loggas? Så vi vill hantera olika loggnivåer som error och warning och info och så vidare. Kanske vill vi, det är väldigt bra, det här är inte heller ett krav. Det är en högre betygsuppgift i projektet att implementera loggning. Det är inget krav att man hanterar loggning på olika nivåer, men i en verklig applikation är det rimligtvis ett krav. För vad vi vill göra är att ha normalt ganska grov loggning. Loggningen är ju långsam. Om programmet håller på att skriva en massa text till disken eller i databasen, eller om vi har vår logg, så tar det tid. Så normalt loggar vi ganska lite, kanske bara på en error-nivå om något undantag kommer. Men sen kan det hända att okej, nu vet vi att något inte funkar i vårt program. Servern går live och håller på att tuffa hela tiden, och vi kan ju inte bara stänga av den och börja köra den i debuggen. Klart, vi har någon utvecklingsserver där vi kan debugga, men vi kanske vill se vad som verkligen händer. Vi hittar inte felet. Och vad händer egentligen när buggen
kommer, vad användaren gjort då. Och då är det väldigt bra om vi kan slå på konfigurativt, alltså genom att ändra i någon konfigurationsfil för loggningen, slå på mer detaljerad loggning. Och till exempel kanske vi vår applikation, om vi anger en högre loggnivå, kan skriva ut varje metodanrop, vilken metod anropas, vilka inparametrar, vad returnerar metoden. Det är guld värt om vi håller på och debuggar med servern i drift. Men det är som sagt inte ett krav i den här högre betygsuppgiften, utan det enda kravet är att logga. Men förstås måste det på ett meningsfullt sätt. Alltså det är ett arkitekturellt beslut som ska tas, vad som skrivs till loggen och hur loggposter ser ut och så vidare. Och det måste göras för att uppgiften ska bli godkänd. Men det är en högre betygsuppgift. Alltså. Ja, det var det jag pratade om nu. Ja, exempel på saker som vi kanske vill logga är fel förstås, som vi är inne på nu. Runtime exceptions är ju tecken på en bugg, så de vill vi kanske logga. Säkerhetsproblem kanske vi vill logga också, om det finns något som tyder på att vi är under attack. Då börjar någonting hända som gör att vi får reda på det. Ja, det här var det jag sa. Vi kanske vill slå på en mer detaljerad loggning vid vissa tillfällen. Och Spring-applikationen använder Logback, ett loggramverk, och som konfigureras i den där filen. Så där kan vi göra alla de här konfigurationerna som jag har pratat om nu. Ja, jag behöver inte titta på det kanske. JavaScript-applikationen har inget loggramverk, utan det är bara den logger som vi såg när vi tittade på den nyss är en klass som jag har skrivit själv, som skriver till console.log helt enkelt. Men såklart borde vi ha ett vettigt loggramverk även i den. Okej, och nu kommer vi in på säkerhet då, sista kvarten här. Och då först några korta ord här om säkerhet i Java-applikationen, och sen ska jag titta lite på hantering av inloggning i REST-API i JavaScript-applikationen. Så olika säkerhet, det finns förstås miljarder med säkerhetsaspekter, men de som vi pratar om här är authentication, som betyder att användaren ska bevisa sin identitet, till exempel med ett användarnamn och lösenord. Så det är att användaren talar om vem den är, och när vi vet vem användaren är så kan vi ha också authorization, som betyder att vi kan hantera olika roller, olika användare rättigheter, olika användare får göra olika saker. Så authentication bevisar sin identitet, authorization, vad får en användare göra när den har bevisat sin identitet. Integrity betyder att när man inte kan ändra data på något otillåtet sätt utan att ha rättighet att göra det. Och privacy betyder att man inte kan se data utan att ha rättighet att göra det. I exempelapplikationen här i Spring har ingen säkerhetshantering alls. Det finns ingen inloggning eller någonting. Men det är ju ett krav för en obligatorisk uppgift i projektet. Så det här är ett bra ställe att börja kolla på ramverket Spring Security. Det är så säkerhet är tänkt att hanteras om man kör Spring. Eller Spring Web MVC i alla fall. Så börja inte skriva säkerhetshanteringen själv utan kolla på det här ramverket. Yes, då var det slut på den. Men vi går snabbt vidare till nästa presentation som tar över där den förra slutade. Så den här presentationen är egentligen gjord för en annan kurs. Det finns rätt mycket saker här som synes som jag inte tänker gå igenom alls, utan nu ska vi bara kolla på det här lilla avsnittet, eller ja, medellilla avsnittet om autentisering och hur det kanske funkar i ett REST-ramverk. Den som vill kan ju titta på resten, men det är inte relevant för den här kursen. Eller ja, nej, det är det inte. Möjligtvis kunde ju vara någon grupp vill definiera en egen högre betygsuppgift. Att det kan vara något säkerhetsrelaterat, så kan ju resten vara av intresse kanske. Okej, men nu ska vi titta på det här om autentisering och hur det kan skötas i ett REST-API. Som är någonting som man gärna hakar upp sig på, hur ska det funka egentligen, och det finns lite olika synpunkter om det. Ja, det har jag ju sagt.
Så i det här exemplet så sköter vi autentisering genom att användaren skickar in användarnamn och lösenord. Andra metoder kan ju vara att vi har något certifikat eller någon form av tvåfasautentisering, alltså att användaren, att vi också skickar ut till exempel en kod till användarens telefonnummer eller någonting, och användaren måste skriva in den. Det räcker inte bara med användarnamn och lösenord. Men här kör vi med användarnamn och lösenord alltså. Ja, och förstås, som jag har varit inne på förut, så måste vi ha någon antingen sessionshantering är ju ett fult ord om det är adress och API, men så, något sätt att vi kan inte tvinga användaren att logga in vid vartenda request, då blir användaren galen naturligtvis. Så vad användaren gör så kommer det upp en ruta med inloggning. Inte ens det skulle ju hjälpa för övrigt, ja, strunt samma, så vill vi i alla fall inte ha det. Så för att slippa tvinga användaren att skriva in sitt lösenord hela tiden, så vi kan ju inte lösa det. Vi kan ju inte lösa det genom att spara användarens lösenord på klienten och skicka med användar-ID och lösenord i vartenda request och hela tiden autentisera användaren vid varje request. För då skulle ju lösenordet behöva hanteras på sparas i klienten på något sätt, vilket borde vara en säkerhetsrisk. Och det blir väldigt mycket hantering av lösenordet på det viset. Så då tänker vi oss kanske att vi vill använda cookies. Alltså vi gör en cookie som innehåller, ja, vad är första frågan, helst inte lösenordet kanske, för då är vi ju igen tillbaka till att klienten ska hantera lösenordet och skicka det hela tiden. Och dessutom, vad då cookie? Vi har ju ett REST-API och som sagt det är ju ett krav för, ska vi ha riktig restarkitektur så kan vi inte ha en cookie, för det ska ju vara tillståndslöst. En cookie är ju just hur vi representerar tillstånd med hur vi skapar en HTTP-session och får inför tillstånd. Så med tillståndslöst menas det alltså att servern ska inte komma ihåg någonting av vad användaren har gjort tidigare, utan varje request måste ha sin egen information som gör att som innehåller allt som behövs för att servern ska kunna utföra det som användaren vill ha utfört. Det ska inte behöva sparas något tillstånd på servern. Det är tillståndslöst. Och det är en av de viktiga designprinciperna i REST, att det ska vara tillståndslöst. Det är S-et, det är stateless. Och varför och vad det är för bra med det, det förklaras i den videon som jag pekade på nyss om REST-arkitektur. Problemet kommer tillbaks. Ska vi inte ha något tillstånd på servern så måste beviset på autentisering inkluderas i varje request. Om vi inte ska skicka med lösenord så måste vi skicka med någonting som bevisar att användaren har loggat in redan. Vad är det vi pratade om? Det här är en bra sida som vi snart kommer att se, så råder det inte riktigt enighet om hur det här ska hanteras. Men den här, som framgår av namnet Stop Using JWT JWT for Sessions, så den här som har skrivit det här en tydlig uppfattning om vad man ska och inte ska göra. Men han redogör ärligt för argument åt andra hållet också. Så det som vill gräva djupare i det här är det där en bra källa för. Okej, vi fick inte använda någon cookie. Vi måste ha med, vi får inte använda HTTP-sessioner. Vi vill inte skicka användarens credentials, lösenord fram tillbaks hela tiden. Ja, hur ska vi göra då? Jo, då kommer man ju gärna på lösningen att vi skapar någon form av token, alltså en lång slumpmässig sträng som identifierar användaren. Eller det behöver inte vara slumpmässigt, men någon form av värde som är tillräckligt komplext för att det inte bara ska gå att gissa för en som anfaller vår sajt, identifierar en användare. Och då finns det en HTTP-header som heter authorization. Och där vill man kanske lägga detta token då. Det är ganska vanligt att göra på det viset. Och då är ju idén att först så autentiserar användaren sig genom att skicka användarnamn och lösenord.
Servern genererar då detta token och skickar tillbaka det till klienten, och klienten sparar detta token som bevisar att användaren är inloggad och skickar med det i varje request i headen authorization. Och servern gör vad då med det? På något sätt verifierar att användaren är inloggad, att det motsvarar någon användare kanske. Är det någon som ser vart vi är på väg mot HTTP-sessioner? Om vi då lägger det i headen authorization, alltså detta token som bevisar att användaren är inloggad, då måste vår JavaScript-klient hela tiden hantera detta token och lägga in det i authorization headen. Det finns ingen automatisk hantering av det någonstans. Men om vi istället lägger in det i en cookie, för en cookie är också en HTTP-header. Så om vi anser att det är okej att skicka detta token i en header som heter authorization, då är det väl rimligtvis okej att skicka detta token i en annan header som heter cookie också. Så ur restsynpunkt är det ju inte värre att skicka det i en cookie, i HTTP-headen cookie, än i HTTP-headen authorization. Och använder vi en cookie, ja, då får vi ju så ohyggligt mycket gratis, eftersom varenda browser har ju både effektiv och säker hantering av cookies. Det är mycket bättre än att vi själva håller på och hittar på en hantering som säkert kommer att ha säkerhetshål. Så det är en vanlig lösning, och det är så exempel applikationen i JavaScript funkar, att den skapar ett sånt token som skickas ut till användaren och till klienten, och klienten ska inkludera det i en cookie varje gång. Säger många. Nu uppfann du ju HTTP-sessioner. Varför kör du inte? Varenda server har ju inbyggd hantering av HTTP-sessioner. Varför? Som är just det, att skicka ett token i en cookie. Varför inte göra det istället för att hålla på på den här egna hanteringen? Ja, då kan vi kanske argumentera tillbaka att ja, men det finns protokoll, det finns situationer när det krävs att vi skickar detta token i authorization-headen, och det kan vi ju göra nu tack vare att vi hittade på det själva. Vi kör cookies så länge det bara går, men måste vi ha det i authorization så kan vi det. Vi kan också argumentera tillbaka kanske att vi har bättre kontroll över sessionshanteringen nu, och det ska vi utnyttja här i exempelapplikationen. Detta token, är det bara ett godtyckligt, en lång oförutsägbar sträng, då måste ju servern använda den för att slå upp användaren i databasen på något sätt. Men vi ska istället inkludera själva användarinformationen krypterat och signerat i detta token, för att hindra, är vår idé nu i alla fall, att det sker en uppslagning i databasen. Men som vi snart kommer att se så misslyckas vi med det. Okej, men här kan man föra argumentationen vidare. Alltså. Och så kan man ju gräla med varandra. Så det är bra att känna till det här. Hela problemet kommer ju av att REST är tillståndslöst, men vi kan inte hålla på att skicka användarens lösenord i varje request av säkerhetsskäl. Och då uppfinner man lite olika lösningar som hela tiden på något sätt tenderar att leda tillbaks till HTTP-sessionshantering, så varför inte ge upp och köra det då? Kan vi ha en tillståndslös sessionshantering genom att ha en session i bara använda ett token i en cookie, men inte behöva göra någon mer hantering av det på serversidan. Okej, vi hamnar i en situation här, hur vi använder oss så blir det någon nackdel. Så det man kan göra här är väl att känna till argumenten fram och tillbaks i alla fall. Personligen så vet jag inte, jag har svårt att, jag måste säga, jag får nästan säga att jag har ingen åsikt. Jag vet inte, jag kan se argument för och emot de olika lösningarna som låter bra allihopa. Och det här är väl, i många lägen är ju den dystra verkligheten så att vad vi än gör, så fort man bestämmer sig för något så blir det fel. Om man inte gör någonting så kan man ha ryggen fri, men gör man något så har man säkert gjort något fel, för det finns ingen perfekt lösning.
Okej, det var idéerna det. Och det var egentligen det viktiga i den här presentationen. Men jag tänkte visa lite på hur själva den här hanteringen av tokenet faktiskt funkar också. Så först tänkte jag hoppa över alla de här sidorna som handlar om cookie-regler. Och så kommer vi hit då till JSON Web Tokens, JWT, JWT, som är den standard som vi använder för att hantera dessa token och som är väldigt mycket använt, bland annat för REST API-er. Och kanske ännu mer dess egentliga, där den egentligen hör hemma, JWT kanske, är OAuth och sådana protokoller som har autentisering i tredjepartsserver, där vi inte har bara klient och server, utan vi har en autentiseringsserver som håller på, som vår server kontaktar för att kolla om användaren hade autentiserat sig och så vidare. Men det är utanför den här kursen, men det är där som JWT verkligen kommer in kanske. Men vi kan använda det, och det används väldigt ofta på det här sättet som vi gör här också. Så en JWT är ett JavaScript-objekt kan man säga, som som har nyckelvärdepar helt enkelt, ett JSON-objekt. Men det är signerat, som gör, alltså användaren kan inte, eller någon, varken användaren eller någon som vill göra en attack kan hålla på att ändra innehållet i vår JWT utan att det märks på servern. Så den garanterar alltså integritet. Det vill säga att den inte går att ändra utan att det syns att den har ändrats. Innehållet kan inte ändras utan att det märks. Däremot är den fri, kan ju läsas. Om vi inte har krypterade förstås, vi borde ju köra över HTTPS eller krypterade cookies, så då kan man inte läsa den heller. Det är väldigt lämpligt. Men JWT i sig förhindrar inte att någon läser den, att vem som helst läser den. Ja, och då är ett vanligt sätt att lösa det här som exempel applikationen här också använder, att placera en JWT i en cookie. Då har vi ju, kan vi åtminstone försöka argumentera för, det bästa av två världar. Cookie-hanteringen som fungerar, som är så beprövad och säker och effektiv, och möjligheten att spara data som vi har i en JWT. Så den innehåller då tre delar, en header, ett innehåll och en signatur. Så headen definierar typen som är en JWT och vilken algoritm som används för att beräkna signaturen. Och innehållet är själva det som vi är intresserade av, nyckelvärdeparen som innehåller datat. Och signaturen är genom någon sorts signeringsalgoritm kanske som beräknar någon hash av innehållet och som sparas då som en del av själva JWT:en. Så då, idén är ju då att servern skapar en JWT, signerar den, skickar ut den till användaren. Användaren i nästa request så kommer den tillbaks, och då räknar servern igen ut signaturen och kollar att det var samma som den hade lagt med. Så då vet man att ingen har ändrat den. Som sagt. Det finns en del fördefinierat nycklar alltså själva JWT-specifikationen definierar en del properties i JSON-objektet som den innehåller, som förstås av alla JWT-implementationer. De mer specifika förstås, det är vår egen kod som måste tolka den förstås. Exempelapplikationen här använder IAT som betyder issued at, alltså när den skapades, och exp som betyder expires, alltså när den går ut. Ja, vad är själva innehållet, payloaden då? Vilka properties har vi i vår JWT? Så idén här är ju både med JWT som så och med vår tillståndslösa restapplikation är ju att det ska inte krävas någon ytterligare hantering, utan den ska innehålla all information som krävs. Så för all information ska skickas med i varje request. Och så det är upp till applikationen, det blir ett arkitekturellt beslut, att bestämma vad krävs, vad data måste vi ha om användaren. I det här fallet, i den här applikationen, så är det användarens användar-ID. Eller ID, alltså affärs-ID, användarnummer.
och användarnamn. Och den använder ett paket som heter JSON Web Tokens för att skapa och läsa JWT-er. Och jag tänkte hoppa över den här koden faktiskt. Det går till. Däremot är det intressant att vi satte den här expires-headen till 30 minuter. Så efter 30 minuter så blir den ogiltig och användaren blir utloggad. Nu ser jag klockan är 5, men jag har kanske 2-3 minuter kvar, så jag kör på dem här. Så efter 30 minuter blir den ogiltig och det kommer vår server att upptäcka och då betraktar användaren som utloggad. Jaha, det var ju kanske inte så bra. Varför har vi en så kort tid? Ska användaren behöva logga in igen varje halvtimme? Ja, det är därför att då det här är ett argument mot det här sättet att sköta autentisering. Det kan inte vara så att har användaren loggat in så är den inloggad för alltid. Det måste gå att logga ut användaren av någon anledning. Om något i användarens data blir ogiltigt eller om användaren gör något som den inte fick eller någonting. Vi måste ha möjlighet att programmatiskt logga ut användaren. Och det har vi fått här genom att sätta den här timeouten på 30 minuter, eller giltighetstiden på 30 minuter. Ja, men användaren kanske blir sur om den behöver logga in med varje halvtimme. Oj. Så för att undvika det så har vi satt en tid i databasen om hur länge användaren hur länge inloggning gäller. Så när JWT:en går ut, den blir ogiltig, så kan vi kolla i databasen. Får användaren vara inloggad längre tid? Det behöver ju inte vara en tid i databasen, det kan också vara en flagga. Ska användaren loggas ut så fort som möjligt eller inte? Ja, och så kollar vi databasen. Ska användaren loggas ut eller inte? Och om användaren inte ska loggas ut så kan vi skapa en ny JWT med ytterligare en halvtimme. Så användaren får liksom en halvtimmes lisar här hur länge den får använda vår applikation. Ja, och det gör det möjligt att programmatiskt logga ut användaren då. Jaha, men nu gick säger vi nu. Så vi skulle ändå ner i databasen för att kolla om användaren var inloggad. Men hallå, du har ju skapat en HTTP-session i alla fall. Ja, men nu kan vi ju, och så är vi tillbaka i diskussionen som vi hade ovan. Använda headen, authentication, bestämma vad tokenet ska innehålla och så vidare. Och så kan vi dra ett varv till i diskussionen om det här är bra eller inte. Och det är ju inte bra, men frågan är om någon annan lösning är bättre. Yes, det var det. Så jag går inte in i koden och visar hanteringen av JWT i exempelapplikationen. Den är ganska enkel. I huvudsak så bygger det på de här exemplen. Att lägga in JWT:en i en cookie. På den här raden tar jag ut, hämtar cookies innehåll och den här verifierar att JWT:en är giltig, inte har blivit ändrad och då får vi ut JWT:ens innehåll här. Det var det för den här föreläsningen. Några frågor eller kommentarer eller någonting om något? Ja, jag tänkte säga det. Det kan ju vara värt att kommentera att JWT, att man absolut inte skickar krypterad data med det, så man får absolut inte skicka något hemligt i claim, bland claimsen. Nej, just det. Nej, absolut. Nej, det är en bra kommentar. Vi ska inte skicka lösenord som ett claim. Nej, då är vi tillbaka till att skicka lösenordet hela tiden fram och tillbaka. Absolut. Någon mer som vill kommentera något? Det var bra poäng. Någon mer som vill poängtera någonting eller fråga något? Men då är vi klara för idag och ses imorgon då.